annat det här. Det är nog ett bra tillfälle för Stockholm att liksom få visa upp sig, eller sådär, som festival. För att jag menar, det har inte behövt någon festival innan i Stockholm, för att det spelar så mycket band här ändå liksom. Men det är bara för stockholmarna liksom. Men liksom, är det en annan publik? Alltså, det är en annan publik än vad det är ute i landet, alltså, helt klart liksom. Det är lite så att på Hultsfredagen festival så äter man ju liksom korv och mos och sådana grejer liksom. Här så blir det bokat till höger och vänster och alla fina krogar har tält och så vidare, så det blir lite liksom, det blir lite som Stockholm ändå liksom. Sen vad man föredrar, det är upp till var och en. Brainpool är ute och turnerar ganska mycket, eller har varit då förra sommaren och så här. Och nu, hur har det känts i sommar då liksom, att ni inte har varit ute så mycket? The hardest working band in the showbiz har känt sig lite sådär på latsidan. Ja. Vi har legat lite på latsidan, ja, tycker vi, men annars sen har vi byggt upp vår fysik inför höstturnén. Så det har sett då? I ett vidare driv, ja, vi har spelat badminton, simmat, fotboll, allt du kan tänka dig. Så att, så att nästa på hösten så kommer vi köra utan t-shirt. Vi kommer köra med bara överkropp. Det blir rock. Ja, det blir inte bara rock, det blir roll också. Lollapop är inte bara musik, utan i år 96 så är det även graffiti. Precis som man kommer in här så är det en jättelik trävägg med målningar. What is it that you're actually doing here? We're just painting really. I mean, like I've painted